Hej hörni, välkomna. Det är lite laborativt de här morgonfrukostseminarierna så nu håller vi på att prova lite olika inspelningsmöjligheter här. För vi vill ju få igång fler och göra saker och dela med sig av vad man kan och förstå och sådär. Så att nu är det en sån här mick här som ska synkas med den där, så det var därför vi köpte en klapp bara. Kan man helt enkelt spela in sådana här saker med sin mobilkamera. Och då blir det enkelt att köra sådana här saker. Det var meningen. Och vi hade inte riktigt koll på hur många som skulle komma. Lotta hade ett förslag på här, men skaffa ett AI som räknar ut hur många som kommer. Ja. Det kommer vi inte att göra. Men, det var varför jag tog sista veckan som jag kände att jag måste komma med något bidrag. Ja, men det är bra. Det är, så säga, förslag är bra, förbättringar. Det är ett utforskande arbete vi håller på med. Eller är det? Jo, så här är det. Jag var tvungen att lägga till några bilder från förut. Därför att det är ju det här lite grann som vi är ute efter. Vi kommer in i en ny tidsålder. Vi kommer att se det ännu tydligare idag sen. Och det kräver att vi börjar fungera lite annorlunda. Både som individer, som organisation, men samhället kommer ju också fungera väldigt annorlunda. Tror ju många. Och jag är en av dem. Och därför var ju tanken med de här seminarierna att vi måste komma igång och titta utåt på hur omvärlden rör sig och lära oss hur vi får in det i våran verksamhet. Det var själva tanken, därför att det handlar om det är att hänga med den där omvärldskurvan där. Och inte åka med på den här linjära som leder oss rätt ut till ingenstans. Utan hela tiden se till att vi uppdaterar oss och förhåller oss till omvärlden. Och det gör vi genom att hela tiden titta på omvärlden och så föra åter det när vi planerar vår verksamhet. Så att det var de bilderna jag la till nu, bara för ett litet inspel till dagen. Det här har också några av er sett redan. De stora megatrenderna i världen. Och det vi här har fokuserat här just nu i alla fall. Nätverkande, den extrema accelerationen i världen av utvecklingen. Och så just själva teknologiutvecklingen då. Och den började vi titta på förra gången. Och där ska vi fortsätta nu då. Och mycket av det kommer ju från den här Gartner-rapporten. 10 strategiska teknologitrender 2017. Så det är verkligen det som är på gång. Och då förra gången pratade vi mycket om det här med att det kommer nya sätt att interagera med dator och datorsystem. Alltså som är mycket mer nära oss som individer. Som sagt var, nya sätt att se på säkerhet. Funktioner som blockchain och annat. Hur många här vet någonting om blockchain? Då ska vi spela den videon sen på slutet idag också. Det säger ju några är den största uppfinningen ever. Så att det kan vara värt att titta på det. Och sen AI då, maskininlärning. Och det här är de som är trender för 2017. Så här gäller det ju att haka på nu. Jag tänkte just det här med vad är AI då? Ja, hur många håller på med AI? Alltså det är ju inget nytt koncept AI. Det är väl typ 30 år sedan som jag började fundera över AI i alla fall och läsa folk med AI. Och då kan man ju tänka sig att från början var det ju inte så komplext där, för man trodde att det är bara att förstå allt vad intelligens är, så kan vi skriva ett program som gör likadant. Nu har man inte riktigt lyckats greppa än vad intelligens är, och det är svårt att göra en artificiell intelligens. Men vi ska titta på den här, den beskriver lite grann i alla fall vad AI kan vara. The prospect of artificial intelligence excites and repulses people in equal measure. Will it bring us a kind of paradise or a techno-hell? To get a clearer handle of what might happen and when, it's best to divide AI into 3 categories. The first of these is artificial narrow intelligence, or what people call weak AI. This kind of AI is already in place. It's the kind of AI that uses big data and complex algorithms to arrange your Facebook timeline or beat you at chess. Narrow AI has an intelligence that's limited to one very specific arena. It may not
Turing test, but our lives, infrastructure and financial markets are already very dependent on it. The next step up the AI ladder is artificial general intelligence, or strong AI. This is an intelligence that can, at last, think as well as we can. We're probably about 30 years away from this. The hurdles to creating strong AI are all about building machines that are going to be good at doing things which come very easily to humans, but which machines have traditionally really stumbled with. Oddly, it's so much easier to build a machine that can do advanced calculus than it is to build one that can get milk from the fridge, recognize granny, or walk up the stairs. Our brains are brilliant at so-called everyday tasks like decoding 3D images, working out people's motivations, and spotting casual sarcasm. We're very far ahead of machines here. Some scientists doubt we'll ever see strong AI, but the majority of AI experts alive today seem to think that we'll be there in the coming decades. If you're under 35, the great probability is that you will be there to enter the strong AI age. So what will happen to the world once we've succeeded in creating an intelligence to rival or equal our own? Well, the rivalry will be extremely short-lived for one thing, because the key point about strong AI is that it will be able to learn and upgrade itself on its own without instructions. This is what makes it so revolutionary and so different to almost any machine we've ever built. The maker won't be in charge of mapping out all the possibilities of the thing he or she has made. The machine will be given a baseline capacity, but it can then build on this as it develops. It will be a trial and error learner with an infinite capacity to acquire skills. It'll have what AI professionals call recursive self-improvement. This is crucial because it means there'll be no reason for AI to stall once it reaches the human level. The more intelligent the system becomes, the better it becomes at improving itself, so the more it will learn and do. This virtuous cycle equates to an exponential growth in intelligence that would leave humanity amazed, but also baffled, dwarfed, and perhaps very scared. It might not take very long at all, only months perhaps, before the machine is cleverer than its creator. This is the moment that gets very exciting. It's a moment often referred to as the singularity, which is where we encounter the third sort of AI, artificial superintelligence. Technically, this is any AI that exceeds human levels of intelligence even slightly, but any self-improving superintelligence is going to be sure to improve a lot very fast indeed. AI that reached this level would soon be leagues ahead of us, and statements such as, well, let's just switch it off, might be like trying to take down the internet with a slingshot. The prospect of such superintelligence appalls and excites people in equal measure. We're approaching to alternative futures with the speed and uncertainty of a skydiver who can't quite remember if he's wearing a parachute or a rucksack. Some, including Bill Gates, Stephen Hawking and Elon Musk, are so scared they believe that we're unlikely ever to be able to effectively control any superintelligence we create. Artificial minds will just single-mindedly pursue their aims, and these aims may not necessarily coincide with ours. A machine wouldn't specifically want to kill us, but its amorality would mean that it would be willing to cause our extinction if necessary. These critics point out that intelligence is not value-loaded. It's tempting to assume that anything intelligent will just naturally develop vaguely human values like empathy and a respect for life. But this can't be guaranteed because ethical values are based on purely human axioms, and given that we find it impossible to agree among ourselves what's right and wrong in areas like euthanasia or abortion, say, how could we possibly program a computer with a knowledge that could soundly and reliably be deemed moral? Now that's the pessimistic angle, but there is a more cheerful angle, of course. According to the optimists, in a world of artificial superintelligence, machines will still be our servants. We'll give them some basic rules about never killing or doing us any harm, and then they'll set about solving all the things that have long bedeviled us. The immediate priority of superintelligence would be to help us to create free energy, in turn dramatically reducing the prices for almost everything. We would soon be in the era that Google's chief futurologist Ray Kurzweil describes as abundance. Everything currently costly would drop to almost zero, the way that data costs now. Work for money would essentially come to an end. The real challenge would be not getting miserable with all this abundance. After all, Palm Springs and Monte Carlo already now point to some of the dangers of wealthy people with nothing much to do. The solution here is the developer side of AI that's been intriguingly dubbed AEI,
mastering our emotions, drawing out our true talents. We'd hit what we were best suited to do with our lives, and guiding us to the people with whom we might form good and satisfying relationships. Most of the many psychological mistakes which allow us to waste our lives could be averted. Instead of fumbling through a mental fog of insecurities and inconsistencies, we'd be guided to a more compassionate, happier, and wiser future. Science fiction is sometimes dismissed in elite circles, but we can see now that thinking 20 to 50 years ahead and imagining how life will be is a central task for all of us. We should all be science fiction writers of a kind in our minds. We are poised just before a tipping point in human history. We need to build up the wisdom to control which way we will tip. And part of that means thinking very realistically about things that today still seem rather phantasmagorical. Humans are tool-making animals. We're on the brink of creating tools like no others. So the trick is going to be to stay close to the underlying ancient purpose of every tool, which is to help us to do something we actually want to do more effectively. If we keep our wits about us, there's no real reason our computers should necessarily run away from us. They should just be much, much better versions of our earliest flint axes. Ja, skrämmande eller inte, det får man väl fundera över själv då. Men det vi pratar om egentligen idag då, det kommer ju vara, och det som är verkligen på gång just nu, det är ju det här specialiserad AI. Så en AI som är bra på att köra bil eller spela schack eller diagnostisera cancer eller så. De här andra, den här generella, så att säga, artificiella intelligensen, den är ju inte här än. Och det var som de sa på filmen också, när den väl finns sen, det är mer än 10 år här, då kan det gå rätt fort hit. Alltså. Man kan ju också fundera på varför vill vi det här? Men varför vill vi överhuvudtaget fortsätta utveckla saker i den takt vi gör? Det kan inte jag svara på, men det är i alla fall det som händer runt omkring oss hela tiden. Så att de saker vi ser här av olika typer av AI, dels det här med att datorn kan förstå vårt naturliga språk. Vi behöver inte ha kommandoord och sånt. Det ligger väldigt på gång här. Kognitivt förstå oss, maskininlärning, det ligger också väldigt, väldigt nära här. Det kommer ramla ner upp på platån här inom 5 år. Sen att allting blir smart. Det är alltså små grejer, stora saker, virtuella fysiska saker blir smarta. De ligger också här på väg. Och när det är blått här, då är det 5 till 10 år innan de är här borta. Och sen har vi den här generella AI då, som ligger lite längre bort. Men de andra är precis på väg över pucken här och bort mot platån. Och som de också sa här i filmen, det är väldigt många som är aktiva. Det läggs mycket pengar på AI. Det finns ju inte ett stort av de stora företagen som inte håller på och det ramlar in nya hela tiden. Jag satt i förra veckan när jag tittade på en rapport där de följer de 900 största aktörerna inom AI. De lägger väldigt, väldigt mycket pengar på det. Entering the smart machine age. Det är här också från en annan rapport då. Men vi är precis på väg in i den här eran. Den kommer att vara minst lika transformativ som den industriella revolutionen, säger man. Det här är de närmsta 10 åren. Säg 10 till 15 åren då. Allt blir smartare, mer kapabla och svara mot våra behov. Det kommer påverka varje jobb, varje karriär, varje industri på sätt som vi idag har svårt att förutspå. Allt som rör människor och information av värde för människor kommer att bli berört. Och det man inte har sett förut då, det är den här tillväxten av människokompetent teknologi. Istället för tvärtom teknikkompetenta människor så blir tekniken istället människokompetent. Så att vi agerar på ett sätt som är naturliga för oss. Så vi kommer få ett helt annat förhållande till maskiner. Och samtidigt så bygger vi ihop oss själva med maskiner också. Man har lärt sig att hantera hur man pratar direkt med nervtrådar. Så vad är vad till slut?
Som sagt då, AI det finns ju lite överallt. Här är uppenbara saker, här är sådana saker som vi inte ser, virtuellt och fysiskt. Så några av de här har vi redan tittat på, så att säga, automatiska fordon och drönare och sånt. De här ser vi inte så mycket av egentligen, ju. De är oansenliga, men det kan ju vara en sån enkel sak som att vi har säker drift, ett AI som håller ordning på det. De här, de har några av er sett, just det här att det är stort och smått allting, alltså det är inte någon speciell storlek på de här sakerna. Det här är till exempel det som heter smart dust. Det är alltså små saker, där ligger en, det där är en GPS-sändare. De är så små så att du kan stoppa in dem vart som helst. Den här kan du ha i blodomloppet till exempel, det går bra. Så vet man alltid vart jag är. Det är kanske inte bra, men man kan bygga massvis med olika saker. Och man kan då bygga robotar, stora och små, som gör allting. Och det kan man ju göra nu. Och man kan specialisera AI därefter. Så det där är faktiskt en robot borta från Karolinska. Smart till katten. Och de kanske har fixat det nu, men jag såg en film därifrån när det står två sådana där mitt emot varandra och ber den andra att flytta på sig för att det står i vägen. Det kan de göra på med ett tag. Jag hoppas de har fixat det i alla fall. Men just det här med att robotar blir bättre och bättre. Jag har bara 2 väldigt korta filmer här. Har ni sett den här? Bostons Handel. Och den kan ju bära saker och den kan ju ta sig fram vart som helst. Det är den ena. Och sen så har jag en annan robot här som är betydligt mindre, men den kan göra helt andra saker istället. South Korean scientists have developed nanorobots that can detect and treat cancer cells. The robot is a genetically modified bacterium only 20 microns in diameter. And by delivering drugs directly to the tumor, it attacks the cancer while leaving healthy cells alone, sparing the patient from the side effects of chemotherapy. The treatment is expected to be put into medical use in 5 years. Wow. Ja, eller hur? Det finns ju olika typer av robotar. Vi ska titta lite mer på de här borta. Virtuella assistenter och sånt. Jag tog upp den här lite grann förra gången. De här finns ju redan nu. Siri, Cortana, Alexa, allt vad de heter. Det finns ju betydligt fler än så här. Men just det här att de blir ju bättre och bättre och följer mig och förstår mig och i slutändan kan agera åt mig också. Det finns ju en anledning till varför de här är molntjänster. Siri till exempel, hon får drygt 2 miljarder frågor om dagen. Och om det är någonting ett AI vill ha så är det ju information som den kan lära sig om. Så att det är ju därför alla de här bland annat är molntjänster. Så de kommer ju rätt snart att börja bli väldigt, väldigt mycket bättre. Jag vet inte, jag brukar prata med min Siri i alla fall lite grann så här emellanåt för att kolla om hon blir bättre. Och hon hittar ju nya svar på mina frågor allt eftersom tiden går. Så att ja, det tar sig. Den här hade jag uppe första gången också. Det här är en sån här extremt stark nexus som driver saker framåt. Just att alla i stort sett har tillgång till allt och alla. De här assistenterna, de kommer ju också rätt starkt, inte bara som mig person, utan även för till exempel kundservice.
Så här borta har vi den som hos Microsoft heter Amelia. Den kör ju SE-banken nu, där heter den Aida istället. Men hon håller igång konversationen. Idag är det mest chatt alltså. Men eftersom sådana språktekniker också är på gång så kommer man ju att kunna prata med henne mycket bättre också. På engelska är hon hyfsad nu. Så då förstår hon nästan natural language. Svenska har hon inte riktigt kommit dit än, för man måste ju träna henne. Och just nu så tränar ju SE-banken henne då, men då lär hon sig ju banktermer och sånt. Så att vi har också tittat lite smått på vad vi skulle kunna använda det till. Då får vi träna upp henne i så fall på sådana termer som gäller arbetsmarknaden och sånt som vi skulle behöva. Men det är fullt möjligt. Och då i ett sånt här läge ska det absolut fungera så att man som kund så pratar man här med den där smarta assistenten där. Och sen om det inte riktigt lirar, då hon är speciellt duktig på att känna att vi har ingen bra kontakt nu, det här samtalet går inte bra. Så då lämnar hon över hela dialogen till en människa istället. Och det är en fantastisk egenskap att hon kan känna av hur väl samtalet fungerar. De finns i lite olika former de här. Det man säger här, det är ju att 2020 så kommer säkert 25% av marknaden att nyttja sådana här saker. Om man tittar på våra omställningstider till exempel, så 3 år för att få igång en sån här sak, det är inte säkert att vi grejer det. Så har det varit i alla fall. Så därav det här med att vi kanske måste lära oss nya sätt att få in ny teknik. Vi kan inte börja planera så tar det 3 år innan vi kan göra något och sen 3 år innan vi använder det, för då är vi hopplöst efter. Ja, här säger Gorton också att smarta agenter kommer just att driva den här teknologikompetenta människor till människokompetent teknologi istället. Genom naturligt språk, olika sätt att interagera med datorn. Och att vi kommer att förlita oss på att smarta agenter sköter våra appar åt oss. Så att det här knappandet, det kommer antagligen att minska betydligt de närmaste åren. Och de förespår också behov av bring your own, fast då är det inte bring your own phone eller sånt där, utan bring your own smart agent. 40% kommer primärt interagera med kompetent teknik. Vilket ju också slår på vilket behov man har av att utbilda sig på teknik. Därför att den fungerar ju som mig, så att jag behöver inte det. 60% kommer in att interagera mer med proaktiva personliga agenter. Och vissa sådana här agenttjänster kommer att följa oss var vi än är och leverera svar till oss på det sätt den klarar av just för tillfället. Via tillgänglig teknik. Det är 2020. Sen finns det de som tror också att det här generella maskinintelligensen, det kommer aldrig att bli så, utan styrkan är lite grann det här med förstärkande AI, alltså att vi hjälps åt, människa och AI-maskin. Det är det som är den stora saken. I USA tittar man ju väldigt mycket på det här. Det är USA, Kina, England är ju starkast i Europa då. Men den här Obama-administrationen, de har en väldigt positiv syn och säger att det här är ju det som kommer att driva tillväxten nu. Att myndigheter måste utnyttja AI. Man ser en del hinder också. Risk för kompetensbrist. Ja. Det finns massvis med saker här som de ser och agerar på. Ja, man sa my successor will govern a country being transformed by AI. Och då säger jag, det är ju tur att det kommer lite AI kanske. Det kan behövas. En rapport från Oxford, den här är från 2013, men sen har väldigt många använt den vidare här.
Och här står det just mycket om vad AI, smarta maskiner, vad det kommer att göra för arbetsmarknaden. Den stora transformationen som man då förväntar sig. Och här, som sagt, den är några år gammal nu då, men har ett annat jobb automatiseras inom 20 år. Och då har några av er hört mig säga att i den där så finns det 8 stycken begränsande faktorer för varför man inte kan automatisera jobben. Och de går inte riktigt att hålla med om längre, de 8. De är liksom, mycket av det fixar man redan med AI och andra smart teknik. Och USA, de har satt upp de här strategierna. Investera i AI. Utbilda amerikanerna för jobben för framtiden. Och stöd folk i omställningen. Och grejen är lite grann att allt det här händer samtidigt nu. Dels har vi accelerationen, den pratade jag om första tillfället. Och vårt problem att förhålla oss till en accelererande utveckling. Människokompetent teknik som ger oss möjlighet att agera på våra sätt tillsammans med maskinerna. Sådana här hårdvara som gör att vi kan koppla ihop oss med tekniken. Bygger ihop det. Robotar som kan att vi stoppar in AI och allting. Och sen sådana här begränsade faktorer som till exempel att vi inte har tillräckligt med beräkningskapacitet. Där kommer det en massa ny teknik som löser det. Sådana här kvantdatorer. Där säger man det är ungefär lika stor skillnad i en nuvarande dator till ungefär en kulram. Vad man kan få till med en kvantdator. Nu fungerar inte de exakt som de datorer vi är vana vid idag, men grejen är just att få upp den här hastigheten, beräkningshastigheten. Och då är den oändlig i förhållande till det vi har idag. Och sen tänkte jag att vi behöver titta på den här också. Som ju ytterligare förändrar saker för det blockchain kan göra det att den plockar bort behovet av att hela tiden finns en kontrollerande faktor med i ett samspel. Så att man kan släppa saker fria på ett helt annat sätt. Så vi tittar på den en kort här också. Får vi inte bara. Blockchain is peer-to-peer software technology that protects the integrity of a digital piece of information. It was invented to create the alternative currency Bitcoin, but may be used for other cryptocurrencies, online signature services, voting systems, and many other applications. In this video, we explain how it works and what makes it special. Everyone uses paper money. When you get a $10 bill, you trust that it's not fake. If instead someone sent you an email saying, here's $10, you probably wouldn't trust it. But when we transfer money, use an ATM or pay with a deposit card, that's pretty much exactly what we do. We're sending money and a digital message. To make sure no one's cheating or sending money they don't have, these messages go through a few trusted banks that keep a record of everything. They know how much money everyone has and deduct it properly for every transaction. But this becomes expensive when there's a million transactions around the world every minute. The Economist estimates that banks charged us more than $1.7 trillion to process these payments in 2014. That's about 2% of the entire world economy. With blockchain, we can save a lot of this cost because it lets us send money just like sending an email. Instead of sending a lot of payment information through a few servers, blockchain uses thousands of personal computers on the internet. All transactions are copied and cross-checked between every computer in a system-wide accounting book called the ledger, which becomes very safe at scale. Blockchain doesn't just allow us to create safe money online, it lets us protect any piece of digital information. This could be online identity cards, voter ballots, contracts, and many other legal instruments, bringing bureaucracy into the 21st century. Ja, blockchain kommer säkert att kunna göra massvis med coola saker. Alltså. Banksystemet borde ju fundera över sin framtid lite grann. Det finns nog andra också som borde fundera över sin framtid. Det kanske vi borde ha.
Men det vill jag återvända till den här då, för det här är hela grejen. Att det är lite grann upp till oss. Alla som förstår och kan ta till sig allt som händer nu i utvecklingen runt omkring oss sitter faktiskt med ett litet ansvar för att se till att det kommer med i det vi behöver göra. Så den här vill jag skicka med. Och det här är också, förra veckan satt vi med en Gaka-kille här också i det här rummet faktiskt, som precis pratade om de här sakerna. Connect, orchestrate, influence. Och det var i det här fallet pratade vi om en IT-avdelning då, men egentligen så handlar det om alla som förstår det som händer runt omkring. Att vi nyttjar det till att faktiskt påverka skeendet. Nästa gång då ska vi titta lite närmare på vad Arbetsförmedlingen faktiskt redan gör inom AI. Och framförallt så är det ju ett område där vi håller på mycket just nu i alla fall. Och det är ju våra matchningsmotor. Som faktiskt är rätt bra. Det visste ni inte om. Så det ska vi titta på. Sen händer ju mera också med, vi håller på att titta på fraud detection till exempel. AI som ligger och kollar att pengarna används på korrekt sätt och ingen bluffar oss. Och sen tittar vi också på att stoppa in någon typ av smart agent i våran service desk just nu i alla fall. Men fler verksamheter har tittat på det och försöker hitta områden där vi kan börja nyttja det utan att vi får en massa problem med juridik och annat. För vad händer om en smart agent ger ett felaktigt råd till någon av våra adepter? Ja, det vill vi helst slippa i första läget i alla fall. Utan att vi kan börja nyttja det istället och lära oss vad vi kan använda det till. Så därmed så säger jag tack för idag.